Okej, vi börjar med att ha 4 stycken ägg i skålen. One egg, 2 balls and 1 more egg. Vi lägger äggen där just, ja, for the heck of it. Stänger ägggrejen och då börjar vi. Har ni smakat ägg med ketchup på? Det är gött det. Kom ihåg att ha salt på ketchupen också. Jag bara skojar. Nu fortsätter vi att laga maten. Hui! Oj då. Oh sorry man, man skulle ha 4 ägg. Hoppas att du har gjort något i förväg. Om du har gjort allt så är det fint. Om du har gjort allt i förväg. Lalalala. Knäck all the eggs. Och sista ägget. Det fjärde elementet. Borta! De där skalen kan jag mata min lillebrorsa med sen. Kanske jag, någon dag senare. Nu ska vi ha 2 deciliter socker. Som ni ser så. Ja, så har jag blivit en katt. Och jag vet inte varför, men jag ska försöka göra så att jag blir människa igen. Och AKB och Fasa hittar en decilitermåtte. Vi tar plast i decilitermåtte för att det som ser ut och har gjort av järn, det gjorde slut med mig. Nu ska du ha 2 deciliter socker i skålen. Am I making myself clear? Ha. Present. There's the 4 testicles. Och just det, vi skulle ha en till deciliter. Vi skulle in fact ha 2 deciliter. Yeah. Får du göra. Det är inte så jävla noga, det är bara det heller i det. Du ska få min gamla potta när jag dör. Du ska ha 1 deciliter potatismjöl. Victor. I hope that you are aware that I'm gonna use the mjölk sen. Victor. Oj, mitt stativ. Det får inte vara med. Stativ, förlåt. Okej, det är bra kompis. Jag blev störd av Victors förbaskade mjölk. Så vi tar 1 deciliter potatismjöl. Potatismjölet är det mjölet som det står potatismjöl på. Det står inte potatismjöl på det på mjölet som är i, men det står potatismjöl på kartongen. Ja, medan vi har gjort lite där borta så kan vi fixa till den här plåten lite. Ska typ vika upp en centimeters hörn på ett bakpapperplåt grejs på en sån här plåt. Ja. Så ska det se ut. Mycket genialt. Nej, jag satte inte in sladden till min eldrivna kaffemugg. Jag satte in sladden till visp. Nu ska vi fluffa till det här. Så då tar vi potatismjölet och har i det. Alltså, vi har inte i det nu. Vi ska vispa först.
tar vi vispen. Och då vispar vi. Vi ska fluffa till det här. Då är vi klara. Och så vispen för droppning. Vi häller upp potatismjölet i, ja, dess lite måtte. För att den där är redan öppnat. Jag råkar ta en som inte var öppnat. Ja, det kanske vi behöver öppna det trots allt. Eller vänta. Det var ju bara en dess lite. Då är det smjöl som var i. Jag har haft i två matskedar med kakao. Kokain. I alla fall. Nu så rör vi runt det. Och vi hade in en tesked bakpulver också. Glöm inte tesked med matpulver. Den är inte liten. Tesked med en liten skapelse. Och då vispar vi det här också. Gott, gott, gott. Vi ställer den på droppning igen. Hela dag lång. Vi ska hälla ut det så här. Vi ska hälla ut det. Så att det blir fint. Man kan hälla ut det och sen blir man inte så jämnt. Mycket nice, yes. Sådär, nu har jag haft på. Ska bli ut lite. Ska bli snyggt.